här med Lillfolk, eller 15 hästar trycker på. Det är ganska många fotvagnar som får till en bra start, men sen gäller det att hålla i också. Nu kommer de bakifrån från alla håll. Martin Stig fortfarande i ledningen då, med 1500 här. Alla närmast jagas utav starten med 170. Och det är Patrik Karlsson, Skämtuna. Och sen har vi där på tredje platsen starten med 126 Tim och Henriksson från 20. Det är fortfarande i ledningen Martin Stig Finnsson. Ska du grejer här och får du jobba. Det är fortfarande på andra plats Patrik Karlsson, Skämtuna som jagar och jagar. Och sen Helgesson då på en tredje. Kommer de en och halvkurvan där borta, fortfarande Stig i ledningen, Martin Stig från Finnsson. Där kommer luckan, där flyter han ut ledningen och det går inte att lämna millimeter mot damerna. Han kommer bakifrån och nu är det Patrik Karlsson i ledningen före Timo Helgesson. Patrik Karlsson Skämtuna i ledningen före Timo Helgesson och han åker borta fram med Hansson och det gör även Helgesson och Forsvagnen tappar kontakt där framme. Sen har vi en Opel-växel som kommer in på alldeles flesta lite då väl startnummer 123 som han är från Jonny Nässon och Laxson. Det är fortfarande i ledningen Patrik Karlsson ifrån Skämtuna före Timo Helgesson ifrån Tjusmotorklubb och de flyger över hoppet där borta. Timo Helgesson kommer att tacka på Volvo-skåpet där borta, försöker att väl hitta lucka på Hansson, men det är fortfarande Patrik Karlsson från Skämtuna i ledningen med Timo Helgesson alltjämt tillbaka Hansson hela tiden. Och Martin Stig kvar på sin tredje, sen Jonny Nässon på fjärde och på väg hem mot målet där med Patrik Karlsson från Skämtuna Motorklubb. Svarta 99, bräcker han upp den genom motorkurvan här och Patrik Karlsson Skämtuna kommer att plocka hem hit för han går emot